God morgon, god morgon, god morgon och välkomna till dag nummer om någonting om min juldagsgrej 24 av Christmas. Idag så är det dagen före dopparedagen. Och det innebär ju att det är 23 december och liksom jag ska fira lite minijul med min familj. Och imorgon den 24 ska vi fira med hela släkten eftersom att jag känner att mer julfirande blir mer julmat och det blir jättenice. Jag vet inte om ni kommer känna någon skillnad, men jag kommer vlogga idag med min mobil. För jag orkar inte trycka upp en vloggkamera i hela släktens ansikte. Då kan man vlogga lite minidiskret och så ni ändå får följa med lite grann på mig. För jag tänker inte filma jättemycket, men lite kan ni få följa med. Nu är det så här jobbigt igen. Jag sa och pratade med min bror för att han skulle skjutsa med mig. Och så sa vi, ja men vi kommer typ med klockan 12. Han bara, men måste också vara ute, det kanske blir annat. Och sen så skriver han nu typ 5:30 och bara, är du redo Fredrik, är du typ klar? Och man bara, va? Du har inte skrivit någonting, du har klippt på Facebook typ 13 timmar. Och skriver du nu, bara du klar? Man bara, ja jag är alldeles strax klar. Så jag måste bara fixa håret lite grann, för jag känner att man borde vara superfräsch för familjen. Men lite fräsch måste man falla vara för familjen. Med sig rätt julklappar som man kommer där. Och gud, jag har inte slått in mormor sina julklappar. Nu ska vi se, var ska den här? Åh gud, nej men nej, tejpen har släppt. God jul Patrik till min bror. Så jag är klar och redo. Läpparna är vaselinade som har lite torra läppar. Julklapparna ligger här nedpackade. Det är så lite tråkigt dock för att vissa paket verkar vara tillplattade. Liksom du kommer ihåg så Fredrik, du är dum i huvud. Du är vilken dum i huvud. Här kommer jag och har lagt tunga paket ovanför mjuka paket. Och verkligen täppt till själva... Platta till pappret och snörarna så man kommer det vara att vara. Jag kan ta på mig korta vita strumpor. Korta vita ankelstrumpor är det snyggaste jag vet. Och det kan man inte på sig när man jobbar. För när man jobbar så blir alla strumpor svarta av skorna. Så då min bror, här måste vi få med paketen, sen är det bara pallra sig ut och det är två paket och få komsi. Gud vad jag är taggad, alltså liksom, hörni det är jul, det är fint, det kommer vara massor med julmat. Vem kan klaga på allt detta? Jag ska sätta på den där på den här rötan ser ut. Jag sa. Ja, här. Och sen ska... Innan den gick sönder. Pappa inte sönder allting, han har bara sönder det mesta. Du ska sätta... Men kan du stänga av den då? Ja men vad fan jag trycker ju. Du ska hålla in! Igen. Men kolla vilken gullig liten sån här tårgrej mamma. Man bara kommer där, blir en gullig snögubbe-globgrej. Man bara, vad gullig. Han är sönder! Han är ju ny! Ser du, genom en stöt! Stänga av telefon. Stänga av telefon. Det har ju gjort det för helvete! Det är så obesatt. Jag vill stänga av. Ja, jag trodde att... Stäng av telefon. Jaså? Stäng av telefon, din jävel. Gör det då för fan. Sätter man kanten där. Det är kanske bättre att göra sådär. Oops. Går det bra? God jul! Ja! God jul! Ja! God jul! Ja! Nej! Jag önskar dig en nystart. Nej! Det känns att jag fick öppna fast det stod papper. Ja, men jag vill öppna här då. Någon får dra snabbt. Någon får dra papper. Vad är det klockjävel jag får? Va? Vad är det klockjävel så? Ja, det var fint. Fan vad paket jag var. Nej, Fredrik, vi har inte hunnit med den andra än. Men vi skulle ju på den sa ni ju.
Ja, men den jävla biojäveln kommer ju att gå en båt, kommer vi på. Vi ska dra en båt. Du får veta att du är stark, din jävel. Filmar du eller? Ja. Ja, men varför såg jag då jag? Fan, han filmar ju. Vad fin present du fick! Men vi ska åka på kryssning, det är giltigt till den 10 oktober 2021. Jag tror vi hinner. Ja, det är bra. Fan, tack snälla Fredrik. Sketa fint då. Ja, det här var helt... Vad tycker du om klockan då, Patrik? Den här skiten. Nej. Top notch. Köp på Buttericks i Stockholm. Buttericks, om ni får det köpa en fashion ska jag köra upp den i röva på det. Ja, den är för fin för Buttericks. Precis, den är fin för den. Jag kan inte böja mina armar. Have a look! Så det är precis verkligen här kommer från mina föräldrar efter mysigt. Jag vet, från typ 13 till 22 så var jag ganska händelseriktad. Det var ett fullt och sök och man bara kommer där och ett mat och man kommer där full. Jag vet inte så mycket filmat. Ibland så ångrar man att jag kommer ut vissa saker filmade. Jag kommer min halsduk. Mamma bara såg på oss och bara, jag vet vad det är. Det är en poncho. Jag bara, nej mamma, det är ingen poncho. Ja, men du vet, det är en sån här. Mamma, den halsduk. Hon bara, vad är en halsduk? Mamma bara, ja mamma, den halsduk, det ser du. Och men den är så stor. Mamma bara, men mamma. Halstugan kan vara stora, men liksom jag kände så här att jag tänkte inte tvinga mina föräldrar att jag, de tycker det är kul att vara med på videon, men jag tänkte inte tvinga så här att trycka upp en vlogkamera typ med familjens ansikte och allt. Julklapparna hämtade, imorgon så ska vi fira jul hos mormor, det ska dock inte vara så stort firande. God morgon, god morgon, god morgon, det är 24, det betyder att det är god jul, god jul. Men så visar jag att jag sitter här, jag ska vänta på att vi ska bli upphämtade av mamma och pappa, sen ska vi gå till mormor, det är mysigt. Det blir dock inget jättestort fel, det stora släktfel blir den 27. Jag säger det, jag lånar en säng. Han vet ju. Det är skriver ett julkort som handlar om en kontroll. Det är det jag sa. Jo. Så det är klockan cirka 17, dagens jul är slut. Tyvärr så blir det så länge, jul har blivit så här. Hejsan, mamma skulle börja jobba. Och det blir så här, mamma. Men alla jular kan inte bli de här långa jul. Samtidigt halva, alltså inte, okej, nu har jag inte så jättestor släkt om någon skulle tro det. Men liksom stor del av släkten var så här sin andra sida av släkten. Liksom som att det är skilda moster och så. Så man kommer där och bara, nej, nu är julen slut. Så då ska jag alldeles strax spela in min så här testar japanskt julgodis. Känner jag ska sätta på mig lite ansikte så jag fuktar min beautyblend så jag blir fuktig och nej. Jag känner att det är lite kaos här men liksom det får det bli som det blir. Jag heter jag redo och klar för att skaffa ett enkelt simpelt ansikte så we'll soon be back. Så då är jag redo för att spela in min japanska julgodisvideos. Jag har julgodis där, jag har repo redo. Vi känner lite där, vi har en crazy eyeliner. Vi kör två läppfärger, ena glitter, ena inte glitter. Liksom för att jag känner lite så här. Det är Japan, it's crazy, it's marvelous. Så vi kör och hoppas på det bästa, men häng med. Alltså det här var fett sjukt vilt. Vissa saker jag fick mig nästan vilja spy. Vissa saker var bara besvikelse. Vissa saker var bara, men det är inte så här kul, liksom när man testar nya saker. Det är för det här, men så har jag även som en livsmål någon gång i hela mitt liv. Kanske till Japan. Men jag vet inte när, men någon gång måste jag åka till Japan. Men dock så hände det första stora misstaget. Hej, här råkar jag tappa en chipspåse. Det kanske syns, men liksom vad ska man göra? Nu kommer hur det låter som värsta tanten. Men liksom man kommer så här. Klockan börjar bli sen. Klockan är bara 8:30. Men liksom bara låter lite som ett tant. Men jag känner så här, det kommer inte hända så mycket mer. Jag sitter här och chillar vid typ dag. Så går jag till YouTube och funderar på att börja redigera en video. Och jag ser ni detta. Alltså jag måste börja sola igen eller skaffa en ljusare foundation mäktig idag. Man bara kommer här och bara, uppsiii. Men ja. Tack för att du följde med idag. Det var gårdagens julfirande, dagens julfirande. God jul på allesammans. Och ni som inte firar jul, det är helt okej. Okay. Man får göra vad man själv vill. Så hoppas jag att ni har en fantastisk måndag. Så hörs och syns vi senare. Puss och kram, glöm inte bort att ni alla är värdefulla.